första trädet jag sågade ner så sågade jag mig själv i armen. Det är en utsatt miljö. Vi jobbar på höga höjder med farliga saker. Så först och främst så kommer ju alltid säkerheten. Det kommer alltid finnas risker, men vi jobbar ju hela tiden mot att minimera de riskerna så mycket som möjligt. Mitt mål är att ha det så att det ska fortsätta vara ett jobb som är roligt. Att det ska liksom finnas kvar den här gnistan, den här lite elden, att det är någonting jag tycker är kul. Jag vill jobba och vara ledig, jobba och vara ledig, jobba och vara ledig. Och så sen vill jag åka iväg och surfa januari, februari, mars. Och så komma tillbaks till Sverige och jobba resten av året. När vi kommer till en arbetsplats så är det superviktigt för oss att säkerheten prioriteras. Och det gäller allt ifrån att alla vet vart första förbandet ligger till att bilen är packad rätt, att klättergrejerna ligger på sin plats, separerat från motorsågarna och oljan till motorsågarna. Om till exempel oljan blandar sig med klätterrepen, då kan det innebära att klätterutrustningen inte funkar som den ska, och då kan det vara ett fall från ett träd på 25 meter ner i marken. Det får inte hända. Ju bättre förutsättningar vi har för att lyckas med det, desto säkrare är vårt jobb. Det är livsviktigt för oss att vi har den ordningen. Vi som påbyggare, vi bygger mycket flak med tillbehör till detta. Många av våra affärer med våra kunder, det är ju kundanpassningar. Det är lite speciallösningar som kunden efterfrågar. Till alla våra tillbehör som vi erbjuder så är ofta armatonstolpen med i bilden. Armatonstolpen har ju den fördelen att gränssnittet ner mot flaket är i hörnet. Alla våra tillbehör sätter vi i stolpen så att tillbehören inkräktar inte på lastytan. Kunderna är ju väldigt nöjda över att det är hållbart, det är snyggt, det är lätt att hålla rent, det är låg vikt. Och i och med att den är även robust så fungerar det att både skruva och nyta. Och det är hållbart över tid. Det finns liksom inget utrymme för att inte köpa bästa möjliga kvalitetsprylarna i vårt jobb. Det är inte värt risken, chanstagningen, pengarna i slutändan också. Det blir alltid dyrare och alltid sämre. När jag sitter uppe i ett träd, då är det jag och trädet. Precis på samma sätt som när jag surfar, då är det vågen och jag. En liksom naturkraft. Och den känslan att få vara där och då, den är häftig.